våra folkvalda skryter om människor de träffat. Den här veckan träffar jag en ICA-handlare. Jag träffade en fårbonde utanför Finspång. För en vecka sen så träffade jag Malin som är ordförande för Sveriges kaninuppfödare. I måndag så träffade jag 12 000 minkar utanför Skara. Jag har mött sportskyttar som jag är stolt över. Jag ska erkänna att jag inte har mött någon hittills. Jag har träffat folk som jobbar i skogen. Jag har träffat hundratals bärplockare från Thailand. Jag har träffat kvinnor. Både med svenskt och utländskt ursprung. Jag träffade en kvinna som kom från Filippinerna. Romskt ursprung, Asien, Afrika, Sydamerika. Så har vi det sagt. Jag har träffat både enkelmördare, och dubbelmördare och trippelmördare. Jag har mött så många vackra människor med barmhärtigheten i sin famn. Att kärleken den binder samman och övervinner hav. Nu!